Och klockan är typ 2 på natten här i Yellowknife. Och vad är det som händer, Claes? Jo, vi har flygit nästan runt halva jorden här nu. Och betalat för våra spön att de ska komma hit hela vägen. Och i Calgary så fick vi betala ännu mer extra för de där jävla spönen. Och så såg vi hon la dem på bandet. Och sen fick vi aldrig mer se dem. Så när vi kommer hit till det här härliga Yellowknife, myggernas paradis. Då har vi inga spön. Så att vi vet inte riktigt, vi är lite panikslagna här i vildmarken. Så att nu sitter vi här på internet och söker efter en Canadian Tire-affär som tydligen ska finnas här. Och peppa peppar, det verkar som den öppnar 8 imorgon bitti. Så vi måste nog åka dit och köpa spö. Inshallah! Inshallah! Måste jag spö? Annars kommer vi inte. Hej då! Trophy. 41 meter upp i älskling. Jo. 41 meter. Riktigt nice. Jag ser hur lång den är. Ja. Ja. Som ni ser här så har Martin fångat en så kallad stor gädda. I Kanada så tror jag den här kallas för trophy. Jag skulle tippa på att det är en 42-are där. Fin fisk.
Mycket bra fisk. Hur känns det, Martin? Det känns som att vi har det fisket vi kom hit för just nu. Det har vi. Nu stänger vi av den. Yeah.